Pappa gillade verkligen dig. Och jag har ju också känt liksom från början att du är en tjej som jag tyckte om väldigt mycket. Och jag... och jag känner att jag har bättre kemi med de andra än vad jag känner att vi har. Så därför tror jag att det är bäst att du får lämna idag. Känns det okej? Ja, men jag tänker ofta, jag har varit väldigt så här lugn genom hela den här processen. Vi har alltid sagt att saker och ting sker av en mening. Om inte det här blir någonting nu, då är det någonting bättre som väntar. Så, men det har varit kul att lära känna dig och det har varit ett äventyr. Jag blev inte riktigt chockad ändå, eller jag har nog inte vetat riktigt vart jag har Niklas i den här processen. Det har varit svårt att läsa av honom. Så nej, jag blev inte jättechockad. Skönt att du tar det så bra, tycker jag. Mm. För att, ja, det var ju jävligt aldrig klart. Det är jobbigt att ta sånt där samtal och berätta. Att säga hej då till Matilda var väldigt tufft, tycker jag. För att jag tycker om henne väldigt mycket och jag känner mycket med henne. Så att just nu mår jag inte så bra. Det var fan jobbigt det där.